Hej allihopa, det var Susanne här och idag tänkte jag göra en ny skorsrecension. Och den här gången är det 3 stycken skorsor som jag ska recensera. Och jag brukar betygsätta, överhuvudtaget när jag recenserar någonting, så betygsätter jag på en betygsskala 1-5. Så vi börjar med videon. Den första skorsen som jag ska betygsätta är alltså den här. Den är köpt på Teknikmagasinet för 49 kronor. Och det är en banan. Luktar inte med vidare, men ändå ganska behaglig att klämma på. Och den är också i lagom storlek tycker jag. Inte för stor och inte för liten. Och det är en slow rising skorsor då. Jag föredrar de som är slow rising skorsor då. Som reser så långsamt. De är roligast tycker jag. Tycker säkert många utav er också. Ni som samlar på skorsis. Tycker säkert likadant. Då. Vad ska den här få för betyg då däremot? Ja, den är ju ganska mjuk. Men det finns ju skorsor som är ännu mjukare än det här. Ja, det var bra pris. Men doften är inte så trevlig. Men storleken är bra. Och det är ju en slow rising. Så det är ju bra. Så att vi betygsätter den här. Den får en 3 tror jag. 3 av 5. Går vi över till nästa. Vänta lite, jag har den här fliken. En sån här förslutningspåt. Så att inte den åker ut. Så. Och nästa. Det är den här apelsinen i samma märke och den är också från, köpt på samma butik, Teknikmagasinet, och den kostar lika mycket som bananen då, 49 kronor. Och den luktar inte heller så trevligt som man säger så. Jag kommer nog få en litet minus för det. Men den är ändå rätt mjuk. Nästan lite mjukare än bananen tycker jag. Och lagom storlek. Och ja. Jag bedömer ju då mjukheten, som bedömer jag utseendet, som bedömer jag priset. Och doften då. Och ja, förutom lukten som inte var så trevlig då, så ger jag nog den här ändå en 4 tror jag. Eftersom den är rund så känns det ju som en stressboll, för de är ju runda. Men som sagt, det är ju en skorsi, men det är i stort sett, det är i stort sett samma sak som en stressboll. Så ja, den får en som sagt en 4 då, den här av mig. Och sen den sista, den tredje och den sista då som jag ska betygsätta. Det är alltså då den här lilla katten. Den. Väldigt liten, en sån här miniskushy. Och den, alltså den är lite mjuk, men det är inte någon slow rising, och det är ett minus tycker jag. Och den doftar inte så trevligt heller. Men jag gillar ju att det är en katt. Och kostar 49 kronor då på Panduro då. Så det är bra pris. Bra utseende, men dålig doft. Och dåligt att det inte är slow rising då. Så att den här får nog en
tvåa tror jag av mig. På grund av att den doftar inte så gott och den är det ingen slow rising heller. Så att, ja. Så det var alla squishies bara som jag hade, som jag inte hade ännu betygsatt. Så tryck gärna tummen upp om ni tycker om när jag recenserar någonting. Det kan vara vad som helst egentligen. Men nu råkade det bli just squishies då. Och kommentera nedan som vanligt vad ni tycker och så. Men var snälla i kommentarsfältet. Och ni som är då nya på min kanal, välkomna. Gå gärna med i Susanne Squad-familjen genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan då gör det. Och tryck på klockan som målar nere i hörnet så får ni en notifikation om varje gång när jag lägger upp en ny video på min kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Och glöm inte heller att sprid kärlek och inte hat, så syns vi i morgonen i en ny video. Kanske lägger upp en bonusvideo eventuellt, vet inte om jag har ork till det då. Så tack så hemskt mycket för att ni tittade också och glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina människor, flesta utav er i alla fall. Och jag älskar er så otroligt mycket. Och som vanligt så skriver jag i beskrivningen här nedanför också vad jag heter på de andra tre sociala medierna. Musical.ly, Instagram och Snapchat. Vi ses snart igen. Hejdå!